Okej, vi ska gå vidare och jobba lite med ett område det kallas för blandat med negativa tal. Och här används flera olika räknesätt och då måste vi komma ihåg våra prioriteringsregler. Dessa handlar om i vilken ordning vi ska räkna när det finns flera räknesätt i samma uppgift. Och framför mig här nu så har jag skrivit upp då att det jag får tänka på först det är att parenteser ska räknas. Till exempel om jag har 5 minus 2 plus 2, då måste jag först räkna ut att det som är i parentesen här, det blir ju 4. Så egentligen står här då 5 minus 4, vilket blir 1. Så parenteser först, om det finns sådana. Därefter så räknar jag med multiplikation och division. Och sist räknar jag addition och subtraktion. Vi ska titta på ett exempel på hur det kan se ut. Och här är en uppgift från röd kurs. Den här är inte så jättesvår, men jag måste ändå tänka på någonting här. Det är att jag har två olika räknesätt här. Jag har en multiplikation här. Den måste jag göra först. Så jag tar en ny rad och så skriver jag 400. Och minustecknet hänger med. Nu får jag räkna ut den här. Och här får jag komma ihåg att ett positivt multiplicerat med ett negativt, det blir ett negativt tal. Sen kan jag tänka bara 8 gånger 4, det är 32. Och det här blev ju ett negativt tal, så då sätter jag det inom parentes. Det där är ett minustecken, men den här visar att det är ett negativt tal. Nu kan jag minnas mina regler från att om jag har att jag subtraherar med ett negativt tal, så kan jag skriva om minus minus till plus. Och detta blir till slut 432. Så det jag gjorde, det var att jag räknade först ut multiplikation. Och så flyttade jag ner det steg för steg tills jag var färdig. 432.